illa. Kan du börja lite golvet eller? Hejsan allihopa! Hejsan allihopa, boys affär och välkommen till en ny video på YouTube. Jag vill bara börja med att jag säger jag gör den här videon för att jag ska kunna kolla tillbaka på den här i framtiden och tänka och veta hur jag har så jag inte glömt bort för jag har ju ingen hjärna. Många hade undrat varför jag inte hade upp en video på ungefär en vecka. Eller precis en vecka idag. Idag gör jag en video där jag ska berätta hur min operation gick till och hur jag mår efter min operation. Idag gör jag en video för att ni ska veta hur min operation gick till, varför jag inte lade några videos och varför jag ska börja vlogga igen. Vilket aldrig kommer hända egentligen, men jag kommer börja vlogga igen. Det är sant. Den här historien kommer att utspela sig i 7 olika dagar. Det har gått från extrem smärta till extremt lugnande efter smärta. Det är ändå inte helt skönt. Vi börjar på dagen, torsdagen den... Dagen den? Vad var det för datum nu? Torsdag? Torsdag den 22 januari 2016. Wow, jag sa rätt. Åkte jag och min kära mamma åkte in till sjukhuset för att det här var en planerad operation. Det var alltså ingen olycka som hade hänt. Jag hade planerat det här. Din förkväll. Det här var för att jag skulle planera att mina ben skulle bli växa rakt i framtiden. Det var alltså planerat att jag skulle fixa så att mina ben skulle växa rakt för att de växer snett. Jag åkte vi då in till Halmstads sjukhus för att läggas in då, om man kan säga så. Jag började med att åka tåg dit. Klockan var 10 när vi åkte, 10:30 åkte vi. Kom upp dit, vi skulle vara där 12, så vi kom dit vid stationen typ 11:30. Bussade upp, om man kan säga så. Bussade upp vi bussade upp till Halmstads sjukhus. Där vi gick in i receptionen och så fick jag ta på mig en rock. En rock? Lite så. Nej, ett nattlinne. Ett knästrumpor upp hit. Och sen så fick jag ha en sparrock på mig, en sån här morgonrock. Som var typ en handduk. Och sen så ett sånt här pappersgrej runt som var knöt. Då satte vi oss där och så väntade vi ungefär 3 timmar på att jag skulle få gå in på operation. När det väl var dags så fick jag bli hämtad. Då får jag dricka massa en slemmig, äcklig drickmedicin. Det är ungefär fyra stycken olika mediciner. Det var 2 Panodil, en Ipren och så var det en... Morfin var det. Och... jag vet inte om det här är sant, men min mamma beskrev det som innan. Jag kommer inte ihåg vad som hände, men mamma sa att jag pillade på hennes arm 15 gånger typ. Och sa, kolla. Jag blev alltså helt galen, men jag kommer inte ihåg någonting. Men jag vill gärna ha knark igen, så... Don't do drugs, kids. Hit me up om någon... Jag menar, om någon polis kollar... Nej, jag blev hämtad. Fick gå in i operationssalen. Där jag fick lägga mig. Och jag hatar nålar och spjut. Och sitter och spaskar. Och så fick jag sätta en... Jag kände ingenting, för jag hade ju sån här plåster. Men satte en nål här för dropp. Och sen så fick jag massa sån här hjärtklappningsgrejer. Så fick jag höra mig tingla hjärtat. Det var ganska coolt. Jag gjorde det här med armen för inte så länge sedan. Så nu kan jag inte sträcka ut mina arm. Och jag kan inte sträcka ut mina ben. Så någonting har hänt. Men i alla fall... Du rörde den inte på 3 veckor. Det som var grejen då med... När jag ligger där på bordet då så känner jag att det är då jag börjar bli lite nervös för att... Jag menar, vem fan vill bli nerhuggen i knät?
så de planerade var att de skulle ta 2H, tack om ni kollar på det här, hela den här videon förresten, det behöver ni absolut inte göra. De hade planerat att ta 2 plattor i båda knäna så att det växte rätt. Ja, ni behöver inte gå in på detalj, även om det här är det videon ni handlar om. De var jättesnälla, de var jätteschyssta och då fick jag sån här syrgas, så somnade jag helt och hållet. Och sanningen är att innan jag somnade så visste jag att, tänkte jag att den här operationen kommer vara så här. Jag trodde jag skulle komma tillbaka till skolan 3 dagar efter typ, 2 dagar efter. Jag trodde jag skulle vara helt som vanligt på måndagen, nu var det torsdagen. Men när jag somnade så vaknade jag upp direkt efter, jag kommer inte ihåg att jag drömde någonting. På uppvakningsstället där jag typ hade jätteont när jag vaknade. Det gjorde jätteont. Jag fick massa tabletter, jag fick dricka joggi, och det, jag hatar joggi, men det var bättre än macka för jag kunde inte få i mig något annat. Ungefär en timme senare får jag jag är fortfarande hög, så jag känner inte min smärta efter. Jag röntgas direkt för att åka hem direkt efter. Och vi åker hem i min brors bil. Vi är hem en timme efter. Jag åkte förbi Max. Anna, jag åkte förbi Max. Där vi stoppade. Och jag vet att de har jävligt goda hamburgare. De hade skitgoda hamburgare. Plus att de hade jättesalt av en fritt. Och mamma och mamma tyckte inte alls det var gott. Men jag tyckte det var jättegott. De var riktigt jävla saltade. Mycket, mycket, mycket. Sen kom jag hem runt 10 o'clock. Då jag inte känner någonting heller. Så det som händer då är att jag kommer med, jag känner ingenting. Då sätter jag mig i fåtöljen. Jag känner, som sagt, jag känner ingenting för 10:e gången. Min bror köpte lite cola, chips och godis till mig. Förlåt om ni har smaskande chips bakom, jag ber jättemycket om ursäkt för det. Då lägger jag mig faktiskt och sen så känner jag ingenting. Jag kan inte ligga på sidan också, jag får ligga så här. Jag kan bara ligga på rygg, jag kan inte ligga på sidan då första natten. Jag vaknade, hade svinont för morfinet var inte kvar i min kropp. Och fredagen den 23 januari. Jag känner så jävla mycket smärta. Och det var nog den värsta perioden. Jag vaknar, jag svettas ihjäl, lägger mig i soffan direkt. Jag låg där hela dagen. Alltså ni kan inte föreställa sig, det gjorde ont varenda sekund. Alltså det låter kanske som jag överdriver, men jag har aldrig haft så ont i hela mitt liv. Och jag har brutit benen, inte för att jag kommer ihåg när jag brutit benen de flesta gångerna, men jag har brutit benen 20 gånger, jag har brutit... 20 ställen? Ja men benen, för 20 gånger. Ja okej, du har rätt Anna. 20 ställen, och jag har brutit benen, armarna och... Så i alla fall, just då så känner jag så här att jag bara vill dö. Alltså seriöst, jag har aldrig velat cut off mina ben så jävla mycket. I alla fall hörni, jag har inte en aning om vad jag var. Men det jag vill bara säga att jag kommer börja på runt andra dagen. Så får jag klippa lite bra, för jag är pro. Natten, den... på fredagen, den 23 januari 2016 hade jag mest ont av alla nätter. Jag har aldrig haft ont. Jag vaknade klockan 4 som sagt. Och så kollade jag på typ svenska Hollywoodfruar. Och när man kollar på något annat program, särskilt svenska Hollywoodfruar, så glömmer man bort tanken lite att man har ont. Så det är avkopplande. Och jag menar, Gunilla Persson är jättefrisk. Om du kollar på det här, tack så mycket för att du kollar på det här. Ja. Andra dagen gjorde jätteont, jag kunde fortfarande inte gå, jag kunde fortfarande inte röra mina ben liksom. Jag fick hjälp överallt, min mamma som sagt hjälper mig jättemycket. Jag är jättetacksam över att hon hjälper mig, hon är en jättefantastisk hjälpare. hon hjälpte mig jättemycket och inte mycket mer att säga om den. Jag svettade lite, jag hade feber en kväll, jag tog så jävla mycket min tabletter och har jag egentligen skulle kanske. Och sen så är det så här att när jag vaknade dagen den 25 januari så kände jag inte alls lika mycket. Jag kunde gå lite grann,
Nej, jag kunde inte gå. Jag kunde ställa mig upp i mitten av dagen. Men det som var grejen av den dagen var att min bror förlorade. Så jag första gången sen torsdagen gick ut på café på morgonen. Och jag hade så jävla ont. Men det var jätteroligt att få fira morgonen med min bror. Han fyllde 23. Nej. Han fyllde 21. Och jag älskar han verkligen. Och det var jätteroligt att fira födelsedag med han då. Så nu har det bara blivit bättre och bättre. Och idag kan jag stå så här mycket. Så här, jag kan gå. Kolla, jag kan gå. Oh my god. Nej, men kolla. Så här mycket kan jag gå. Och jag kan gå runt utan kryckor idag. För första gången. Och det känns så jävla friande. Jag kan ju fortfarande inte böja på benen riktigt. Jag vill kunna ha. Mitt mål är att kunna sätta dem i 90 grader innan måndag. För jag planerar verkligen att gå till skolan på måndag. Tack för att du kollade på den här videon. Tack för all support. Och särskilt på min sjukdomsvideo. Min sjukdomsvideo är den mest likade videon på min kanal. Och ni behöver inte tycka synd om mig. Men jag, verkligen. Om jag hade haft tid så hade jag svarat på varenda kommentar. Men jag har ungefär 400 kommentarer på den här videon. Och jag... Ungefär 400 kommentarer på den här videon. Så jag vet inte, jag hinner inte. Och jag ska verkligen försöka någon gång. Och bara sätta mig ner och svara. För ni är verkligen extremt sjukt schyssta. Tack så jävla mycket för all support på den. Det här är jag mest för att veta i framtiden hur det var. Och tack Arvid för att du kollade på det här. Och ja. Take care. Vi syns imorgon med en ny video. Tack för att du förstår. Hej då. Har du någonting att säga, Anna?